Ska vi titta på några exempel nu då? Förenkla x multiplicerar med x plus 5 i parentes plus 2x upphöjt till 2 minus 3x. Innan ni kan förenkla den, se till att ni kan multiplicera in först. Alltså x multiplicerar med 2 termerna inuti parentesen. Så x gånger x är x upphöjt till 2. X multiplicerar med 5 eller 5x. Och sen skriver ni av bara de andra som inte är med i parentesen. Nu är det dags kanske att förenkla. Ni har x upphöjt till 2 där. Och ni har 2x upphöjt till 2 där. Och summan måste vara 3x upphöjt till 2. Och sen ni har bara x här. Och ni har bara x där. Så summan av den måste vara positiv 2x. Alltså 5x minus 3x är 2x. Och det är positiv. Vi går vidare. Den här. Ska bara göra lite större så att ni ser. Okej, där. Multiplicera och förenkla följande parenteser. Så ser ni att det är tre olika. Så om vi tittar på första nu då. Vi skulle göra den här x:et. Multiplicerar med de två. Så har vi x. Multiplicerar med x. Så har vi i a nu då. Så har vi x upphöjt till 2. Och sen x multiplicerar med 4. Så har vi positiv 4x. Båda är positiva. Och sen den här. Nu. Kan man välja kanske gul. Hoppas att ni ser. Så att den nu multiplicerar med x och 4 också. Så vi har negativ 2 multiplicerar med x är negativ 2x. Sen ni har negativ 2 multiplicerar med 4 är negativ 8. Så får vi x upphöjt till 2. Skulle jag ha skrivit där också. Och sen 4x. 4x. Minus 2x. Så har vi positiv 2x. Och sen minus 8. Vi kan inte göra mycket mer. Så B. Titta på B. Hur börjar vi? Där. Ska ta gul kanske. Gul. X där. Multiplicerar med 2x. Och negativ 4. Så ser vi. X multiplicerar med 2x är 2x upphöjt till 2. Som sagt, om ni hänger inte med så gå tillbaka till repetition om potenslagarna. Okay. Och sen har vi x multiplicerar negativ 4 är negativ 4x. Och då tar vi grön den här gången. Negativ 3 multiplicerar med 2x också och negativ 4. Så har vi negativ. Negativ 3 multiplicerar med 2x är negativ 6x. Så negativ 3 multiplicerar med negativ 4 är positiv 12. Så har vi 2x upphöjt till 2. Negativ 4 och 4x minus negativ 6x är negativ 10x. Och sen vi har positiv 12. Okej. C den här gången. C. Då har vi. Tar vi grön. B ser den. Multiplicerar med A. Och B. Vi har bara den. Så har vi. B gånger A är AB. Ni får skriva naturligtvis BA. Så därför B gånger A är samma sak som A gånger B. Oj, hoppsan. Förlåt med den. Ska bara titta. Fixa. Så att det blir. Så att ni ser. Ska bara sätta bort också. Okej. A gånger B. Ställa. Är lika med. A gånger B. De är lika. Men för enkelhetens skull så följer vi bokstavsordning då. Så AB. Och sen B multiplicerar med B. Blir det B upphöjt till 2.
Och sen minus ab skriver vi av bara. Och som ni ser nu, den här och den här blir 0. Så svaret måste vara b upphöjt till 2. Jag ska bara göra så här så att ni ser mina svar. Jag tar en. Här är svaret för a. Och här är svaret för b. Och här är svaret för c.